Ja, kära vänner. Så var det dags igen, det är piglördag. Lördag hela veckan nu för tiden kan man tycka. Det är fantastiskt. Jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Ja, hur kan det här sluta? Det verkar konvergera på något vis. Det verkar gå ihop. Det verkar, ja, någonstans gå mot en upplösning. Många saker blir uppenbara i sitt förhållande till varandra. Det går att få en större bild av helheten. Skräckpornografin i medierna. Det är allt från solstormar till lömska sunnisekteristiska extremister. Ja, priserna jämmer och elände, fattigdom står för dörren. Ja, det är som det är. Allt är en konspiration. Vi skriver den 17 i 8 2022. Det är speciellt. Och då i alla fall, då är det dags som alltid på piglördagar, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja. Så är det. Ni ska som vanligt ha det allra allra största av tack för det ni gör. Tack för att ni finns med på den här resan. Tack för att just ni gör precis vad ni gör. Det bästa ni kan. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlroberg.se. Tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och som vanligt ett stort tack för att ni följer de här underbloggarna och Free People's Movement, som är dörren in från omvärlden till Sverige. Det här måste spelas ut i rätt ordning. Vi får inte bli så att det blir fler fattiga barn på Londons gator på grund av att deras föräldrar inte förstod att spela Trump i tid. Så kan vi säga utan vidare spisning. Och ett populärt ämne just nu, ett kärt ämne, det är ju naturligtvis sånt som har med plånboken att göra. Det är viktiga ämnen för den svenska befolkningen. Och man kan ju tycka att fler borde kanske, ja, ta och kamma till sig lite och förstå lite mer helt enkelt. Anstränga sig lite till. Nu när det slås nya svenska rekord för elpriserna. En kilowattimme el kommer under onsdagen att kosta i genomsnitt 5 kronor och 40 öre i Sydsverige. Som mest över 7 kronor, medan västernorrlänningarna betalar i snitt knappt 50 öre, mindre än en tiondel alltså. Men hushållen måste ta höjd för prishöjningar i höst och vinter, även i norra Sverige, säger E.ONs regionchef Lena Berglund. Skälen till att elpriserna nu slår i taket är flera. Kriget i Ukraina påverkar gasleveranserna från Ryssland, vilket påverkar hela EU och därmed också Sverige. Jaha. Så Sveriges elproduktion syftar inte främst till att tillgodose den svenska befolkningens behov. Och då naturligtvis även den industriella delen i det. Det gör det inte. Det syftar till något annat. Det verkar jävligt lämpligt skulle man kunna säga. Eller så verkar det inte alls så särskilt lämpligt. Jag vet inte vilket det kan vara här. Ja, svårt det där faktiskt. Ja, det är, ja, konstigt. Vindkraften genererar samtidigt inte så mycket för tillfället eftersom det inte blåser så mycket just nu.
Lena Berglund, regionchef för Eon i norra Sverige, tillägger också att överföringen av el från norr till söder brister mellan de olika elområdena i landet. Jaha. Ja, de stora skillnaderna i elpriser i norra respektive södra Sverige beror i mångt och mycket på indelningen i olika elprisområden där det handlar om utbud och efterfrågan alltså. I Norrland finns mycket produktion i form av både vatten och vindkraft. I södra Sverige är efterfrågan mycket större än tillgången. Sydsverige är också tätt kopplat till den europeiska elmarknaden i stort, förklarar hon. Mm-hmm. Ja, ja. De fluktuerade priserna på elmarknaden kommer att bestå, säger Lena Berglund. Hon tror också att elpriserna rent allmänt kommer att stiga ytterligare under hösten och vintern. Mm. Ja, är det det som krävs för att människor ska börja tänka efter på vad det här är för någonting vi ser framför oss? Vad är den här elmarknaden ens? Vad är det för någonting? Man handlar alltså enheter, energi som ännu inte har producerats på något vis. Mm. Det där är ju lite konstigt alltså. Mm. Det är det ju. Men man, i någon mån skulle man ju kunna tänka sig att folk insåg då att nej men, vad ska vi göra det för? Du har ju betalat det där med skattemedel, det här nätet. Det är ju statens då. Eller hur man nu ska se det. Mm. Ska det finnas enskilda vinstmaximeringsintressen överhuvudtaget inblandade i det här? Som ändå får anses vara en rätt så central infrastrukturell angelägenhet. Är det lämpligt ens? Mm, det kan man fundera lite på här nu. Det kan man fundera. Jag tror att meningen med all den här mediala informationen som kommer nu, som är liksom rätt så tydlig. Mm, det är väl att kanske att folk ska liksom börja reflektera lite över vad är det där egentligen? Vad då för jävla överföringsavgift? Vad är själva kostnaden i det här? Anläggningarna är ju betalda och står ju där. Så vad är själva kostnaden? Mm. Det är konstigt. De här jättestora vinsterna de gör, vad är det för någonting? Ja. Är det här en bra grej alltså, överhuvudtaget? Eller är det någonting annat? Är det ett verktyg för att utöva kontroll på befolkningen kanske? Man kan ju höja det här lite hur som helst, alldeles uppenbart. Man kan både höja hur mycket som helst och uppenbarligen också sänka hur mycket som helst. Mm. Det där är mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Och det är ju lite sådär radikalt kanske då, men 10 gånger billigare eller en tiondel så dyrt ska man kanske snarare säga el i Västernorrland än i Sydsverige. Och ja, det är lite latch över det där va? Märkligt hur det kan vara. Hur länge har vi gått på det där egentligen? Alldeles för länge. De flesta har ju liksom skitit i det. Men om man väl har hamnat i konflikt med det där banditgänget, till exempel som Fortum och det där, sådana liknande, då märker man ju liksom att de här har inte bara satt små saker i system när det gäller till exempel hur de har byggt och dragit el i städer, i stora fastigheter som förvaltas av stora bolag som agerar bakom skylten av att vara någon form av allmännyttiga då, som pensionsfonder och sånt där. Det är ju gangsterverksamhet rakt av 100%. Och de betalar ut så mycket ersättning när man bråkar med dem att man ska hålla käften, och fortsätter man att bråka då får man skylla sig själv. Ja, men det kanske det är värt att göra just det för att vända på den här skiten också. Mm. Jag tror gamle Tord på Fortum vet att det finns sådana människor som faktiskt funderar på honom, vad han höll på med egentligen, ens. Ja, det är fantastiskt alltså. Ja, och de här vindkraftsnurrorna, de skulle man kunna säga faktiskt kan fylla en funktion. Och det var väl det där med frekvensstabilisering, alltså när det blev, så det inte blev snedlast i nätet alltså. Det skulle kunna behöva sådana. Men det här med att hålla på med att exportera elen alltså,
Ja, det är väl inte våran angelägenhet ändå alltså. Det kan man ju säga. Först och främst måste ju den svenska befolkningens behov tillgodoses. Så är det ju. Ja. Och sen kan man väl möjligen se någon nytta med det där då, och man kan då ha ett överskott som man exporterar hit eller dit. Men det får ju under inga omständigheter vara så att kostnaden för energin överstiger kostnaden för varje producerad enhet energi. Det kan det inte vara. Det finns ingen liksom marginalnytta på det alltså. Nej, det gör det inte. Det här låter ju som kommunism. Förlåt? Kommunism. Jaha, den där som skapades av vilka intressen? Jaha, samma intressen som vanligt. Ja. Då förstår jag. Nu minns jag. Ja. Ja, det där är för jävligt alltså. Är inte det? Det är liksom konstigt. Mm. Och ja, vad kommer som ett brev på posten då i det här? Ja, Sverigedemokraterna tar tillfället i akt och gör ett utspel med energi då. Alltså partiet utlovar slopad elskatt mellan november och februari, slopad moms på energin också. Det är moms på elskatten alltså. Under samma period och kompensation för elintensiv industri. Staten ska inte sko sig på hushållen och företagen med de priser som nu finns på el. Och de gjorde inga vinster annars alltså, tidigare. Men då sa man ingenting. Då var de lite små, men lite lagom vinsterna då. Men nu när folk går på knäna passar man på här då. Men tidigare har man inte sagt någonting. Varför är det så för? Jag vet inte. De har ju inte skrikit sig stumma, eller det kanske de har gjort. De skrek så högt i början om det här så de blev tappade rösten kanske. Jag vet inte om det var så. Enligt partiet innebär förslagen en kostnadslättnad för ett normalhushåll, en villa då, på 20 000 kWh på drygt 17 000 kronor i vintermånaderna. Under vintermånaderna då. Och för ett hushåll i en lägenhet handlar det om drygt 4 000 kronor. Och ja, kostnaden för staten är något som SD inte exakt kan sätta fingret på. Ja, vad är det här för någonting egentligen? Är det någon kostnad då? Ägde inte staten delar i de här bolagen ens? Eller hur var det? Vad är det för kostnad? Vad är de här bolagen till för egentligen? Varför har inte Sverigedemokraterna adresserat det här tidigare? Vad är det för jävla lekstuga egentligen, kort sagt? Och då har vi bara så att säga berört en konsekvens i ytterleden av vad allt det här egentligen handlar om. Det handlar om det valutafinansiella systemet, det monetära systemet. Det system som bygger på att enskilt kontrollerad räntebelastad skuld utgör det allmänna betalningsmedlet. Det är ju inte exakt skitsvårt. Nu är systemet skuldmättat och då måste man göra på det här viset då. Men frågan är, vem gör vad och varför? För som vi ska komma tillbaka till, det verkar finnas krafter som samverkar, koordinerar sina opinionsbildningsmässiga utspel för att motverka den djupa statens bestående, för att riva de här sketna kulisserna och göra det här till någonting annat. Mm. Vi hör inte så ofta om den djupa staten ifrån den marionettpolitiska scenen. Vi gör ju inte det. Varför gör vi inte det egentligen? Vad beror det på? Det finns inte kanske. Men det verkar finnas en del figurer nu som är mer och mer inne. De kanske tittar för mycket på mysen. Man vet ju inte. Det finns ju dårar som i princip tror att allt är en konspiration. Att det mesta är gjort för att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Och ett av medlen som har använts, det är just det här valutafinansiella, det monetära systemet. Mm. Att extrahera nytta utan att göra någonting. Mm. Kan det vara folkbildning allt handlar om? Ja, det kan det vara. Jaha, och jag vet inte. Vi har en allt mer utmanande situation för företagen. Vi har en elintensiv industri i södra Sverige
som går på knäna idag, säger Martin Kinnunen från Sverigedemokraterna. Och ja, vad ska vi säga egentligen, det här med det naturliga ledarskapet och hur mycket strukturer eller vad man kan nu säga. Har de här människorna egentligen förmått skapa själva personligen? Finns det, har de exempel på att de har dragit igång någonting, satt igång någonting, så de har fått någonting att växa, fått gehör av människor som att, för, eller från människor som faktiskt tycker att det där låter ju vettigt, det kan jag sympatisera med helt enkelt. Det där verkar ju konstigt. Det blir liksom när resonansen uppstår så där. Verkar. Nu verkar det mest vara så här, han verkar inte så, de verkar inte helt jävla hopplösa i allt, så vi röstar väl på dem då. Kanske det är problemet. Kanske det är problemet i det här. Kan det vara så? De här som ska utgöra någon form av opposition. Men de pratar aldrig om det som egentligen betyder något. Hur kommer det där sig egentligen? Jag vet inte. Det är svårt att säga faktiskt. Eller kanske inte. Det börjar bli mer tydligt nu i alla fall. Så kan man väl säga. Det är i alla fall inte, optiken är ganska tydlig i den meningen. Det vill jag nog påstå. Jaha, och för att hoppa över till USA då till exempel. Varför valde egentligen Barack Obama själv då namnet Renegade som sitt kodnamn för Secret Service? Nu när allt fler amerikaner börjar uppfatta det som att han faktiskt sitter och styr Biden i bakgrunden. Hur kan det här komma sig? Renegade betyder ju ändå förrädare. Verkar väl konstigt för en president att välja ett sånt namn. Men förrädare mot vad kanske? Vad sa Benjamin Netanyahu? Israel är ingen demokrati. Har aldrig varit. Nej, det är inte ens en teokrati som man skulle kunna tycka som kallar den för, men nej, det är inte heller. Nej, det är ju det alltså. Där har djupa staten alltid bestämt sig, Benjamin Netanyahu. Hur är det på andra håll då? Finns det någon swamp i USA? Inte här förstås, i Sverige gör det ju inte det, för då hade ju någon sagt någonting. Vi hade ju sett hur de hade tagit upp all den här korruptionen och försökt göra någonting åt det. Eller hur? Ja, det hade vi sett då. Det kan man fråga sig hur det här kommer sig faktiskt. Och ja, det här med Elon Musk och hans AI. Vad sa Vladimir Putin om det här med AI? Han sa den som kontrollerar AI kommer kontrollera ledningen. Så är det. Ja, det där är lite viktigt att komma ihåg det här faktiskt. Som sagt, elpriserna ger 80 miljarder till Svenska Kraftnät. Rekord alltså i de här tiderna. Konstigt alltså. Svenska Kraftnät beräknas tjäna 8 miljarder på de extremt stora prisskillnaderna på el i norra och södra Sverige, rapporterar Ekot. Det här är en extrem situation och man har inte sett sådana enorma intäkter tidigare, säger Rebecka Tubelsson, enhetschef på Energimarknadsinspektionen. Ja, det där är ju speciellt. Normalt sett brukar intäkterna hamna på några miljarder. I det läget tycker jag. Det är konstigt, det sammanfaller i tiden där med Sverigedemokraterna. Det verkar som att det är riggat på något vis, det här. Det verkar som att det är någon form av optik man ställer upp och rullar ut för att människor ska förstå lite mer av det här. Men människor är lata, det är uppenbart. Det är uppenbart, alldeles, alldeles uppenbart. Och de behöver en spark i arslet då alltså. Eller en spark i ryggen så de åker upp ur sofforna. Det var väl så va? Ja, lite udda faktiskt. Och som sagt, det kan ju bli som det blir nu här. Lite spännande. Men vi får väl se hur mycket dramatik som behövs alltså. Och ja,
västerländska kuratorer. Ja, ett fint valt ord alltså. Har praktiskt taget avskrivit Kiev-regimen och planerar redan uppdelningen av Ukraina, sa utrikesunderrättelsetjänstens talesman överstegeneral Vladimir Matveev vid Moskvakonferensen om internationell säkerhet. Där talade för övrigt Vladimir Putin. Självklart så är västvärlden inte bekymrad över Kiev-regimens öde. Som framgår av informationen som kommer från SVR har västerländska kuratorer nästan skrivit av den och är i full gång med att utveckla planer för delning och ockupation av åtminstone en del av de ukrainska delstaterna eller delarna, så här sa han. Och vad som står på spel är mycket mer värt än Ukraina för Washington och dess allierade. Det handlar om ödet för det koloniala systemet med världsherravälde. Det låter ju som han är lite inne på det där med det koloniala i alla fall. Det är någon form av företeelse som åtminstone har existerat då. Och faktiskt i någon mån också tycks fortfarande existera på sina håll. Mm. Vilken roll har Sverige spelat i det där egentligen? Har spelat någon roll överhuvudtaget eller? Ja, vi har de här föreläsningarna som vi har gjort. Det handlar lite om de här sakerna. Och det kan vara väl värt att rekommendera vänner och bekanta att titta på det här. Alltså, det är liksom inga tillfälligheter att de här människorna och de här strukturerna återkommer hela tiden. Över tid. Mm. Och speciellt ändå. Som vi svenskar borde faktiskt ge lite akt på. Vi har väl ändå inte hört kanske... Vi har sagt det kanske... Ja, ett oräkneligt antal gånger nästan. Det här med Jimmy när han trippar in på Arsenalsgatan och daskar handväskan i bordet. Ja. Ja, det är ju sådär alltså. Det är ju sådär. Mm. Det kanske kommer, vem vet. Fast ändå, varför har han inte gjort det då? Ja, han har inte varit i skottlägen. Alltså. Okej, då så. Ja. Ja, det är lite speciellt alltså. På många sätt nu, det måste man ju säga alltså. Och det här kommer att ge enorma avtryck i många människors liv. Det är så bara. Och det går inte att komma undan. Och många av de här sakerna som ska hända är ju liksom halvvägs genomgångna nu. Och vad skulle hända till exempel med EU och NATO med dem då? Om den tyska befolkningen reste sig upp gemensamt och beroende på energifrågorna till exempel. Så att vi behöver, alltså vi måste ha kärnkraft liksom. Så. Mm. Ja, vad skulle det gå då? Mm. Men det är viktigt det där med att hålla Tyskland nere va? På något vis ändå. Mm. Har man använt systemet med betalningsmedel, alltså det här monetära systemet, det valutafinansiella, så har det använts det bland annat då? Som ett verktyg alltså, för att i sin tur då kunna hålla Ryssland ut eller NATO inne då, Tyskland nere. Mm. Så det måste nog till att tyskarna vaknar också. Och det verkar ju som att den formateringen hos dem är... bergfast helt enkelt, ja. Mm. Och den tyska romantiken blommar med andra ord alltså. Ja, har man opinionen med sig så kan man göra vad man vill. Har man det inte kan man inte göra någonting. Alltså, det är vad det här handlar om och det är vad vi försöker belysa. Att det är så att människor ska faktiskt förstå vad det är de ser spela upp sig eller spela ut sig framför näsan i vad som sker nu. Det är ju lite bra att komma ihåg och tänka på att det är faktiskt det här handlar om. Alltså. Ja, experternas dom då, elchock i vinter, 10 gånger så höga priser. Ja, vad är det för jävla rubriksättning? Vad syftar den till? Vad är det för någonting? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Alltså, man får ju nästan intryck av att de vill liksom väcka eller sätta skräck eller... något sånt här. Ja. Det är ju konstigt alltså. Ja. Sarah Palin går vidare till valet för en plats i Alaskas House då. Representanthus. Mm. Vad gjorde hon egentligen? Det var väl någonting med
IRS-saneringen, det här med Louis Lerner och sådär, det var länge sedan. Ja, man exponerade de här rättsliga och politiska övergreppen som pågick då, när man använde då skattemyndigheten som ett politiskt vapen. Och för att följa efter de som inte sympatiserade med vad som var den djupa statens intresse. Är en sån myndighet någonting som ska vara kvar överhuvudtaget? Nah, det verkar konstigt alltså. Det verkar jävligt konstigt alltså. Och den här Tea Party-rörelsen utsattes för den amerikanska skattemyndigheten då. Och det här Boston Tea Party, vad var det för någonting egentligen? För det var väl ändå så att de som bodde borta i de här kolonierna försökte slå sig fria från det brittiska kungahusets inflytande. Konstigt det där alltså. Ja. Och nu ska då den här myndigheten och IRS då användas för att vara ett verktyg för att sanera den djupa staten. Och frågan är väl ändå om man ska uttrycka det på så vis alltså. Det är väl lite tveksamt kanske. Men man kan ju göra det. Alltså, man måste ju ha någonting i alla fall. Man kan inte bara stoppa, för det kommer bli kaos. Alltså, det måste bli flytande övergångar i det här. Men det är klart att det är övertydligt. Amerikanska skattemyndigheten säger att de ska anställa 87 000 beväpnade handläggare. Ja. Eller hur? Det låter ju bra. Men att det är så här att fisken ruttnar från huvudet, det är också helt säkert. Så vad finns det att bygga på egentligen? Finns det mycket kvar att bygga på i den svenska militären till exempel? Inte överdrivet va? Nej. Hur är det med polisen? Ja, alltså hur det är med MUST och med SÄPO. Det tror jag vi har klart för oss sådär. Och rörelsen växer i USA för att fimpa FBI och CIA, eller som vi har sagt för, jag vet inte, men för väldigt, väldigt lång tid, sedan lång tid tillbaka i alla fall. Vad ska vi egentligen med dem där till ens? Vad ska vi med dem till? Vad har de gjort för någonting? Vilka skapar de med? Vilket syfte? När blev det annorlunda egentligen? Eller är det inte ens annorlunda mot vad det har varit? Hur är det där? Kanske viktigt att tänka efter på, reflektera över. Vad fan är detta? Vad är det jag ser egentligen? Det är ju inte rimligt det här. Eller det här är helt rimligt, okej alltså. Vad bra. Ja, det är väl som det är då, kan man säga. Och ja, vi får väl hoppas att det, som jag alltid säger, att det här inte behöver ta vägen över några verkliga excesser alltså. Det ser ju bra ut nu alltså, det måste man ju säga. Det ser väldigt, väldigt bra ut, och det är väldigt, väldigt bra saker som kommer samtidigt också, samfällt. Och det kan man väl undra lite grann över också, hur det kan komma sig att det blir så här jättesamfällt. Men man ska ju kunna misstänka då att det ligger någon form av koordinerad verksamhet i grunden för allting vi sker, eller allting vi ser nu. Men många vill ju inte tro det där, att det finns någon koordinerad planering för att motverka den djupa staten genom exponering då. Alla har liksom inte riktigt kommit dit än. Det går lite sakta helt enkelt, men det går i alla fall. Och man kan väl säga så här, att om det är så här i USA att den här Renegade då, alltså Barack Obama, styr Biden, och Obama då valde sitt kodnamn förrädare då hos Secret Service. Det valde han själv alltså. Man måste tänka till här lite alltså. För är inte hela upplägget med Obama, med allt från födelseattester till Michelle Obama och trallala och gud vet vad, är inte det lite väl over the top helt enkelt? Och vi har sagt det många gånger alltså, att
Det här har hållit på länge, alltså. Väldigt, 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 väldigt länge. Mm. Det började inte när Donald Trump blev president, alltså. Det var inte då. Han kom inte på då att han skulle motverka den djupa zonen. Det är liksom inte den strukturen som... Det här är något större, alltså. Och som vi har sagt några gånger också, att senast 1931 så lär ju åtminstone en rätt så stor andel människor ha förstått vad det här var för någonting. Mm. Ivar Kryger förstod det helt garanterat. Ja. Konstigt det där. Ja. Och Japans premiärminister Inukai, han förstod det också faktiskt. Och det gjorde den franska premiärministern Aristide Briand. De hade en dyster vår, de där tre, som de gick till mötes, kan man säga. Och den djupa staten hade en rent fruktansvärd jävla tur, alltså. Mm. Inukai var på pingstdagen och så hade raken som mördade honom. Aristide Briand, han dog den sjunde. Mm. Det var ju konstigt. Mm. Mars 1932. Mm. Men 12 mars, då sköts Ivar Kryger. Mm. 13 mars var det val i Tyskland. Försvann 200 000 röster. Valprocessen fick göras om. Den lilla killen med mustaschen fick till ett omval där. Mm. Konstigt. Valfusk. Med de intressena inblandade. Nämen. Det var väl konstigt. Vem hade kunnat ana? Nej, inget mönster. Inget bekant mönster idag kanske. Skulle de aldrig göra. Och ändå alltså så visste då den här Felix Sommer, bankiren där som var nationalekonomiskt skicklig. Han visste att det var tre saker som måste ske. Det visste han åratal innan dessutom. Guldmyntfoten på guldet. Alltså pundet måste lossas från guldet. Det tyska banksystemet måste reformeras. Ja, det reformerades ju av... Ja, just det, han ja. Mm, han var ju mentor där och så också åt han, Hjalmar Schacht. Mm, ja, han hette Marcus Laurentius Wallenberg. Alltså. Mm, så var det där med Ivar Krygers imperium måste omkull. Och redan, eller så sent som några veckor innan det gick omkull, så framhärdade då den här herr Felixen där att det skulle ske alltihopa. Mm. Det var ju konstigt att det blev så här. Var det. Men de hade ingen planering för det alls. Nej, men ja, det är som det är alltså. Visa nej till FBIs begäran om övervakningssystemet skulle stängas av alltså. Ja, det var ungefär vad man svarade Hillary när hon försökte förhandla om strafflindring en gång i tiden där. Mm. Och Donald Trump som sa det här. Alltså. Mm. Men det är inte planerat någonting i alla fall ändå. Alltså, det är inte det ändå. Mm. Och sen har man lagt ut hela tiden små delar så där, så att folk ska kunna se, tänka efter, förstå och hänga med i det här. Det handlar helt enkelt om folkbildning. Det handlar om ett folkbildningsprojekt grundat på en amerikansk stingoperation. Man har hållit på med den här geospatialdatan och med geofencing i evigheters evigheter. Länge. Och allt som har att göra med Black Lives Matter, allt som har att göra med Antifa. Det är inspelat och det är dokumenterat alltså. Det kommer ett helvete vad det lider för många. Men de har ärligen förtjänat det i alla fall. De har gjort vad de har ansett var bäst för sig själva. Helt enkelt. Och så är det. Man må ju få vara korkad. Men ja, det får som sagt inte gå ut över andra sådär. Helt ohämmat i alla fall. Och den norska industrikoncernen Norsk Hydro har den där som startades av... Ja, det är samma finansfamilj där. Just det, och där var ju den här... Just det, de där var ju med också. Ja. Han Birkeland där var med där också, va?
Och han hade väl lite att göra med atombomben. Det var något brev där, var 1906 då eller så. Ja, det var det ju, ja. Till Wallenberg. Angående kärnklyvning, ja. Ja, vad konstigt det där. Men det där löste ju Lise Meitner sen. Hon blev ju för övrigt väldigt, väldigt gammal, trots att hon exponerade så mycket för radioaktiva ämnen. Alltså, lite märkligt det där. Alltså, anmärkningen står till och med på Wikipedia. Det var ju väldigt konstigt att hon blev så gammal. Hon hade ingen skyddsutrustning på sig någonsin. Det var ju konstigt. Ja, det får man se helt enkelt. Och det här med att Norsk Hydro lägger ner. Ja, vad ska vi säga? Norsk Hydro själva säger tyvärr saknar de ekonomiska förutsättningar för att långsiktigt driva på den här verksamheten. Alltså i Slovakien då. Så de får tagga ner det där alltså. De kanske har fått ett oemotståndligt erbjudande helt enkelt. I de här sammanhangen. Det verkar precis som de här företagsentiteterna liksom finns med hela tiden överallt. Det går igen och det går igen i sekel tillbaka. Men de har ingen planering. De säger visserligen att de planerar väldigt långsiktigt sådär, men det gills inte. Och ska man motverka det här så då kan man skita i att planera. Då kan man bara köra lite hur som helst och går i vägen. Som man vill alltså. Eller, ja, vi får väl se. Det kommer att visa sig. Det kan ni vara helt säkra på. Ja. Och det är som det är, kort sagt. Och man får väl säga att det svenska rättssystemet inte till någon liten del utgör en bärande del av grunden för den djupa statens globala verksamhet. Så kan man säga. Det är en global angelägenhet. Så när kineserna nu säger att de ska ha batterifabrik i Calcutta då, i Sundsvall. Ja, ryssarna är ju redan där alltså. Det är de ju. De har ju Deripaska på plats som har lyckats muta Gud och hela världen i den regionen. Och på så sätt tagit tempen på vad är det här för klimat egentligen. Det måste ju vara en deprimerande upplevelse. Samtidigt som man naturligtvis inser att det är ju väldigt bra då, för då går det mycket enklare att göra sig av med den här skiten, kort sagt. En bra förutsättning helt enkelt om man får den vägen. Och om Sverige ska finnas med i några som helst internationella sammanhang, då vill det nog till att vi har ett ur ett internationellt perspektiv, i alla fall har ett rättssystem som man skulle kunna missta för att tro att det fungerar. Ja, det är väl ungefär så. Och ja, det här med vad som händer i USA, där vi ju sagt att det är en vattendelare, det här med hans Mar-a-Lago där och ja, det där med Merrick Garland, vad har han gjort egentligen i de här sammanhangen? Vad var det för några handlingar de fick tag i? Vad leder det här till? Vad kommer ut som en konsekvens av det här? Ja, om FBI är korrumperat, så om man ska motverka det där, då vill det nog till att man korrumperar korruptionen. Alltså, det, annars blir det ju säkert tjurigt att hålla på. Det måste man göra. Det måste finnas en klart mycket större mängd dubbelspelare alltså. Än vad folk föreställer sig. Det är ju en given förutsättning för att det ska fungera det här överhuvudtaget. Och det kanske man ska minnas också i de här tiderna, de här dagarna som nu kommer. Det är nog viktigt. Inte vara för snar och döma. Det kan finnas flera skäl till olika typer av agerande. Det är bra att minnas. Faktiskt. Ja, och den här säkerhetskonferensen i Moskva. Och ja, Vladimir Putin håller ett tal där alltså. Och då är det ju så här nu. Om man ska ta honom
till det på det nominella värdet, i alla fall till det nominella värdet på orden, alltså, så är det ju så här att antingen så vet han ju vad han pratar om fullt ut, alltså. Eller också har han lyssnat för mycket på mysen, alltså. Sådär, och sitter och blåljuger och gissar och hej vad det går, alltså, bara konstiga grejer. Och är lite allmänt dum i huvudet, och är lite som ungefär som enligt svenska medier. Men det börjar bli konstigt, alltså. För nu säger de flera, säger samma saker, alltså. Donald Trump, han är långt inne på det här också. Han pratar om det där träsket. Och ja, Vladimir Putin, han pratar om koloniala globalistintressen och... Ja, tågordningen för det här egentligen. Ja, USA kommer ju knappast att tro på att Sverige har kört det där på det viset. Det kommer inte gå bra. Man måste ha en liten teaterscen där för att sen då kliva in på den där lille mannen bakom draperiet. Med de stora bullriga maskinerna och Yellow Brick Road och hela det här tajet liksom. Jaha. Ja. Att det faktiskt finns ett koordinerat samarbete för att motverka den djupa staten, det ska man nog inte utesluta helt och fullt ännu, alltså. Jag tror man måste faktiskt tänka till lite här nu. Det här är inte så litet som man tror. Det kan vara jobbigt, alltså. Men det gäller ju att få ut vidden på perspektivet. Så är det ju. Och ni är de som är bäst på den här planeten i den saken. Och ja... Vi är lite snabba igen då för amerikanerna och ja, som sagt, och det måste få ta den tid det tar även där också. Och då, ja, det får det bli. Det måste nog bli ett Kina som får skulden lite grann för det här valinterferensen en stund till då. Sådär. Men ja, vi får väl se. Vi får väl se helt enkelt. Ja, lite speciellt kan man väl tycka. Och FBI återlämnar pass beslagtagna i Mar-a-Lago, säger Trump, alltså. Och det där var ju diskussioner kring hur liksom tog man den här, eller vad var det som hände egentligen? Det där är speciellt, alltså. Och man kan ju undra vad som diskuteras på investorskontor, en vanlig fikarast, alltså. Det kan man ju säga, alltså. Och Liz Cheney förlorar sitt primärval i Wyoming till Trump-stödda utmanaren. Alltså det där är ju väldigt trist. Alltså hon är ju, ja, Liz Cheney. Hon är blivit väldigt rik på att vara politiker också. Kanske folk har tröttnat lite på den delen, alltså. Och pappan där, han var ju liksom lite speciell då, vicepresident och så. Alltså. Han var väl inblandad lite med 9-11 för mig lite grann. Hon verkar ha lite påbrån där då när hon... Vad tråkigt för henne att hon förlorade. Ja, det var väl check på den då. Och det här Karlshamnsverket, alltså. Ja, är igång sedan en vecka. Och det upprör svenska politiker. Alltså, nu svarar klimat- och miljöminister Annika Strandhäll på kritiken mot henne och regeringen. Och ja, det är märkligt, alltså. Och det här jävla Karlshamnsverket verkar ju liksom... Ja, de verkar stressade. Alltså, de vill inte svara, eller vill inte att man ska publicera en massa saker som man har tagit reda på i öppna källor. Alltså, det finns några tyska ägare som blir tjuriga där. Men det där är konstigt. Men Vattenfall har haft mycket grejer där nere. Det verkar som det är liksom någon slags kartell det här på något vis. Någon internationell historia. Men inte skulle väl de göra så? De här energibolagen. Men vem är det som styr de här... kraftförsörjningsnäten och sådär. Hur går det här till egentligen? Är det något speciellt företag som är framträdande på den sidan? Jag vet inte. Ja, det är ingens fel, utan snarare kan vi konstatera att vi behöver mer energi, säger Strandhäll då. Efter den senaste tiden höjda el- och drivmedelspriser har klimatet blivit en het fråga i den politiska valrörelsen. Sedan en vecka tillbaka har oljekraftverket i Karlshamn varit igång på grund av brist på planerad elproduktion i södra Sverige. Totalt bränns 70 000 liter olja varje timme, enligt företaget Uniper. Vi har kört från morgon till kväll, säger presschef Torbjörn Larsson till Aftonbladet. Beskedet har fått flera partier dess företrädare att uttrycka skarp kritik. Inget mindre än en skandal att det här får fortgå. Det är oacceptabelt att vi använder oss av oljekraftverk för energi. Då skriver Miljöpartiets språkare Märta Stenevi i en tweet. Alltså. Och ja, det får man ju ta med
det man vill helt enkelt. Ja, så. Nu på morgonen har oljekraftverket i Karlshamn varit igång och eldat olja en varm sommardag i augusti. Det är totalt vansinnigt att Sverige behöver elda olja mitt i sommaren. Till stor del beror på att Sverige och andra länder i Europa lagt ner fullt fungerande kärnkraft, skriver Moderaterna på Twitter. Ja, så här går det med Annika Strandhäll som miljöminister, twittrade Sverigedemokraterna. Jag kan väl säga så här att utvecklingsförloppet är ganska obönhörligt för valutafinansiella systemet och de ekonomiska grunder som svensk ekonomi bygger på i form av det monetära systemet. Och om Sverigedemokraterna tror på något vis att de är ställda utanför det och den internationella bankregleringen, eller de internationella bankregleringarna, ja, då får de ju tro det. Alltså, men de har ju aldrig varit pigga på att ta tag i det där. Och jag har försökt en del alltså, med dem i den meningen. Mm. Men man kan säga så här att den själsliga höjden på den politiska marionettteatern, den gör gällande att egen nytta leder. Så är det. Det är moralfilosofiska materialister rakt igenom. Och ingenting annat. Man tar inte risken och släpper in någon där. Som vet, kan eller förstår mer än nödvändigt. Och är det så att man gör det, ja då finns det hållhakar. Var så jävla säkra på den saken. Ja, ja. Det här går inte att lasta någon för då. Och där möttes just den här klimatpolitiska talespersonen Martin Kinnunen och Annika Strandhäll i tv då. Eller i en debatt i alla fall på Aftonbladet TV. Var det. Och ja, det blir nästan lite skrattretande säger Strandhäll då. Det spelar upp detta hela tiden att det skulle vara politiken som har lagt ner de här reaktorerna. Så är det inte. Det är affärsmässiga beslut, vilket har vidimeras av de bolag som fattar de besluten. Ja, det kan man väl tänka sig. Det här med att minska utbudet och skapa ett, och därigenom skapa ett efterfrågeöverskott. Man behöver inte vara så smart för att räkna ut det. Det är glasmästarens barn. Mm. Då ökar man efterfrågan istället. Mm. Så är det. Faktiskt. Och sitter man i monopolsituation så är det bara att höja priserna. Så löser det sig helt enkelt. Och vems fel är det då? Eller ansvar att oljekraftverket i Karlshamn är i bruk sedan en vecka tillbaka? Vi har ett pågående krig i Europa som påverkar energimarknaden. Vi har Putinpriser. Socialdemokraterna kommer att göra allt vi kan för att stötta folk genom den här krisen samtidigt som vi har tagit kraftfulla tag för att öka överföringskapaciteten från norr till söder, bygga ut nätet och få ett nytt regelverk för vindkraft på plats. Alltså. Ja, så det här är inget resultat av varken din eller regeringspolitik menar du? Nej, det går inte att lasta någon för det här naturligtvis. Vi har den situation vi har, men det beror också på omvärldsfaktorer. Vi är helt på det klara med att vi måste bygga ut energin och det måste gå snabbt. Det ska vara billigt och bra el alltså. Ja. Ja, det där med elektroner som rör sig i ledningen, det är ju jävla skillnad alltså. Mm, det är ju på olika gröna elektroner eller så, jag vet inte. Sotsvarta elektroner, ja, ingen aning alltså. Ja, och ja, för att göra det här ännu lite löjligare så gör man lite genus och lite etnicitet av det också. Mm. Vad är det här för någonting? Vad går det ut på egentligen? Förstår folk det? Måste folk börja förstå det här? Måste vi hjälpa människor till vattnet? Sen får de välja att dricka själva. När de ser att det finns där i alla fall. Mm. Men det kommer. Folk har vaknat. Jättemånga har vaknat jättemycket. Och det gäller att hålla farten uppe. Inte slappna av nu. Att stå på. Att dra det här vidare hela tiden alltså. Ja, och vad ska vi säga? Det här med Meta och Twitter och sådär alltså. Mm. Man börjar kontrollera mer alltså. Och det här med att ha bottar överallt. Och det där verkar inte bli så bra alltså. Det verkar det verkligen inte. Och vem vet, de... Mm,
det här valet som kommer i USA. Alltså. Det är svårt att tro att Antifa och det här gängen, även om de klär ut sig till Trump-anhängare och så, för att stöka, inte har fattat att de spelar på fel plan och missar liksom hela matchen. Mm. De blev inte bara fintade, de blev kategoriskt grundlurade. Och regeringen.se går ut med ett uppdrag att analysera och förbättra förutsättningarna för att motverka då korruption inom kommunal och regional verksamhet. Ja, och då undrar man ju då, varför finns inte det här reglerat och organiserat redan? Varför inte då? Borde det inte vara så? Eller har man lämnat dörren öppen kanske? På något vis. Ja, jag vet inte alltså. Det här med paradexemplet i landet alltså. Skifu i Calcutta där. Vill man säga någonting med allt det här hela tiden nu? Hur kommer det här se ut när de här utredningarna är klara? Och är det inte konstigt att det här initiativet sker på initiativ av, eller den här insatsen sker på initiativ av regeringen då, och kommer att komma att gälla på kommunal nivå? Då måste det ju vara någonting oerhört svårt eller krångligt eller motståndskraftigt som har gjort att inte kommunerna har gjort det här för länge sedan själva. Varför har inte kommunerna redan gjort det här för? Är inte det konstigt? Det är väl konstigt. Hur kan det komma sig? Ja, det kan man ju fundera på. Regeringen ger Statskontoret i uppdrag att kartlägga korruption inom kommuner och regioner. Uppdraget syftar till att höja kunskapsnivån nationellt om risker inom kommuner och regioner och samtidigt förbättra förutsättningarna för kommuner och regioner att motverka korruption alltså. Ja, och man ska lämna en lägesbild över förekomsten av korruption. Ja, korruptionsrisker, arbetssätt mot korruption inom kommuner och regioner, kommunalförbund, kommunala bolag, stiftelser och föreningar samt i verksamhet som avser skötsel av kommunal angelägenhet som har lämnats över till privat utförare med stöd av kommunallagen 2017:725. Analysera lägesbilden och dra slutsatser om arbetet mot korruption i sådana verksamheter samt utifrån analysen och slutsatserna vid behov föreslå åtgärder för att korruption ska kunna motverkas ytterligare inom verksamheterna. Statskontoret ska löpande informera regeringskansliet, Finansdepartementet om hur arbetet med uppdraget fortskrider alltså. Statskontoret ska senast den 15 juni 2023 lämna en redovisning av uppdraget till regeringskansliet, Finansdepartementet. Mm. Att ingen har kommit på det tidigare alltså. Hur kommer det sig ens? Hur kan det bli så? Det är väl konstigt, är det inte det? Jag tycker det är jättekonstigt. Eller inte så konstigt, kanske. Kanske helt uppenbart. Kanske helt jävla uppenbart dessutom. Mm. Man kan ju säga så här att alla som inte sagt till och varit insyltade i de här svängarna och inte har sagt till, de får nog fan tänka sig för lite nu. Mm. Vi är framme vid den punkten då människor i den här typen av institutionaliserad verksamhet faktiskt måste ställas upp och säga ifrån. Det här med visselblåsarlagen och det där. Mm. Hur har det gått med det där egentligen? Vi vet ju att det ruttnar från huvudet och vi vet ju att när hoppan från högsta domstolen. Ja. Justitierådet. Hon som snodde falukorven. Jag vet inte om det sa någonting alltså. Ja. Men det fanns väl några sådana här dokument skrivna 2017 av Donald Trump och 18 också. Sådana här exekutivordrar. Behövde man inte ha allt, man behöver inte ha allt för stor vilja eller fantasi för att få in en hel del understödjande funktioner i sånt som faktiskt har interfererat i amerikansk val och gjort klara övertramp i förhållande till den amerikanska konstitutionen och den part som är
tillsatt för att skydda den amerikanska konstitutionen och befolkningen, alltså den amerikanska militärmakten, alltså den reguljära militären, alltså. Ja, det verkar vara lite panik på halv, skulle man kunna säga. Och ja, lite speciellt kanske. Nordkorea skjuter iväg 2 stycken kryssningsmissiler. Och ja, vad ska vi säga? Det kan man väl säga är lite speciellt. Och det pickar väl upp lite stämningen sådär. Ja, det är väl lite sådär... inte löjeväckande, men snudd på i alla fall. Det måste man väl nästan säga vid det här laget. Det är väl svårt att tro på. Var inte han rätt så väl liksom relaterad till Donald Trump? Han tycker inte det är en idé att stilla sig då kanske, med hänsyn taget till vad som faktiskt händer och sker i amerikansk inrikespolitik. Han har väl förmodligen någon tillgång till internet i alla fall i Nordkorea. Verkar konstigt annars. Eller också kan det ju vara koordinerat. Man vet ju inte. Vem var det som sålde de här reaktordelarna som gjorde att Nordkorea blev en kärnkraftnation? Alltså som kunde bli då en kärnvapennation. Var det någon speciell firma eller? Var det någon speciell Donald Rumsfeld? Var det någon speciellt ABB? Ja, och så vidare. Men ni kommer ihåg det där alltså. Faktiskt. Det är ju lite sådär. Ja. Jaha. Och vad ska vi säga? Rättssystemet är ju vad det är alltså. Och de har väl inte tagit det här med visselblåsarfunktionen på sådär fullt allvar kan vi säga. Så de är inte igång riktigt än i alla fall. Och ja, det blir väl tråkigt kan man säga. Och det här med atomkraft, nej tack, i Tyskland då. Ja. Hur blir det här egentligen med tysk kärnkraft? Ja, det måste nästan till liksom. I förra veckan var 82% av tyskarna positivt inställda till kärnkraft alltså. Ja, fortsätter trenden är det omöjligt att vända enligt Pareto-principerna. Så kan energikriser påverka opinionen, om kan man göra allt om man har opinionen med sig kanske? Ja. Ja. Om Angela Merkel gick den djupa statens ärenden skulle någon ha sagt någonting alltså. Ja. Ja, ja, ja. Inför en aldrig skådad energikris kommer Berlin enligt uppgift att försena beslutet med att stänga sina sista kärnkraftverk alltså. Ja, ja, vem vet alltså, om 82%, om jag håller ju hellre i plånboken än att frysa för Ukrainas skull, det är helt säkert. Det är alldeles säkert. Man får ta en sak i taget alltså. Man får ta det här via plånboken. Och för svenskt vidkommande är det inte så mycket att diskutera om. Det har faktiskt svenska folket fattat nu. Att det här med kärnkraft, det är någonting som vi måste ta fasta på. Och vi tycks ju dessutom sitta mitt i hela den jävla smeten. Vi tycks utgöra själva syltburken där på något vis. Och, ja, vet du fan, alltså det där är konstigt. Ja, tänk så det kan vara. Hur det blir ändå alltså. Och ja, man kommer inte stänga de här helt enkelt, och man kommer öppna nya såklart vad det lider här. Det är ju vad som kommer hända. Och sen får man ju se vilka vägar det här måste ta, men med så att säga 82% i ryggen alltså. Då kan man väl säga att det är väl inte så mycket att orda om alltså. Det är det här med atomkraft, nej tack, sådär alltså, helt enkelt. Och som vi sa tidigare här, vad händer med NATO i det läget? Vad händer med EU i det läget? Ja. Det är ju det. Det är ju det. Ja. Kansler Olof Scholz, hedlig Olof där alltså. Hans kabinett har inte formellt gått med på uppskjutandet, vilket också troligen kommer att kräva en omröstning i parlamentet alltså. Och det här kommer inte slutföras med en bedömning av Tysklands energibehov är klar alltså under de kommande veckorna. Ja, men med rysk gas som för närvarande strömmar genom Nord Stream 1
kraftrörledningen med mindre 20% av kapaciteten, så är det förutsatt som slutsats att försörjningen inte kommer att vara tillräcklig, alltså utan kärnkraftverken. Alltså. Och ja, det kan man ju säga är lite... Ja, det bådar inte gott alltså för miljörörelsen helt enkelt. Och ja, Tyskland och många andra länder då drabbats av energikrisen på grund av stigande globala priser alltså. Och varför de där priserna stiger, det är ju för att de här strukturerna är organiserade som de är då. Och enskilda vinstmaximeringsintressen plockar ur vad de kan alltså i det här. Den här situationen hade aldrig uppstått överhuvudtaget. Vi varken konsumerar mer eller producerar mindre i det här. Egentligen, i någon egentlig mening alltså. Mm. Det är något annat som spökar. Det där andra, prisbildningsmekanismen, vad är den för någonting egentligen? Och varför ska det vara så för? Mm. Som sagt, vindkraften skulle kunna fylla ett skäl. Inte vindkraften som sådan, utan snarare de här snurrorna som man kan använda för att då stabilisera, alltså frekvensstabilisera. Man kan köra dem som propellrar för att de här som går jämnt då, alltså nätet inte ska bli överbelastat. Mm. Så är det också. Mm. Ja. Men de går ju att dra ner, så det kan inte bli tal om någon större användnings eller någon slitage på dem där då i alla fall. Jaha. Och det här med Ukraina och den verksamhet som bedrivs där, och det här med att man skjuter artilleri på såna här avfallsanläggningar med kärnkraftavfall alltså. Mm. Det är ju, ja, vad ska man säga? Det handlar ju mycket om samma sak hela tiden. Det går tillbaka, går igen och så vidare. Hur farligt är det här kärnkraftavfallet? Och finns det något gömt då i den här anläggningen då? Zaporizjzja. Kan det finnas tunnlar och barnfabriker som i Azovstal i det här? Vad är det, försöker man skjuta på det här? Vad tjänar man egentligen någonting på att sprida den här dödsmördarfarliga radioaktiviteten? Tänk om det inte ens är så dödsmördarfarligt, så skjuter man där i alla fall. Mm. Finns det annat där alltså i så fall? Givet att det då inte är dödsmördarfarligt och allt det här. Mm. Kanske någon har tänkt på det där. Men jag vet inte alltså. Jag säger inte att det är så. Jag säger bara att det, ja, så kanske lite grann alltså. En av de styrda missilerna träffade bara 10 meter från faten med använt kärnbränsle. Jaha, de stod lite löst där på en gård där, eller vadå? Jaha. Ja, då verkar det ju inte sådär. Ja. Eftersom lagningsplatsen är ute i det fria kommer varje träff och resulterar i frigörandet av kärnavfall som sträcker sig till från dussintals till hundratals kilo. Och föroreningarna i området, förklarade tjänstemannen i klartext, skulle vara en smutsig bomb, säger Rogov. Jaha. Jaha, men så alltså. Ja, jag vet inte. Medan själva reaktorn bara kan förstöras med taktiskt kärnvapen är kylvätskesystemen och avfallslagringen mycket mer sårbara. Och skador på dem kan lätt orsaka en katastrof, sa tjänstemannen. Ja, de står där ute och står, och då strålar de ingenting när de står där och strålar. Eller gör de inte det när de står där? Vad funkar det egentligen? Jag är inte säker på hur det där funkar. Det är som inte något speciellt utrymme sådär i en lager. Nej, det är inte, de står där bara. Ja, det är väl så då. Jag vet inte. Det är svårt att säga om man ska skratta eller gråta åt eländet alltså. Och på måndagen anklagar Rogov FN för att blockera IAEAs besök eftersom det täckte för Kiev alltså då. Om inspektörerna faktiskt dök upp, sa han, då skulle de tvingas dra slutsatsen att Ukraina och inte Ryssland beskjuter kraftverket. Men har man sett, jag tror vi har sagt det några gånger nu vid det här laget, att men varför skjuter ryssarna på sig själva? Är det bara för att ge skulden då? Kunna ge skulden på, lägga skulden på alltså Ukraina? Är det därför de skjuter på sig själva, du menar? Men vad fan menar de här egentligen? Mm.
Ja, det är uppenbart. Allt har dokumenterats och inte bara det. Det är också välkänt vem som förses med amerikanska styrda missiler. Uppenbarligen inte Ryssland utan Zelensky-regimen, la han till då lite torrt. Ja, det får man väl säga var väl ungefär som det ska vara. Och ja, nu är det många som är glada idag det här, och Liz Cheney har ju torskat då, och det kan man väl också se som någon form av medial vattendelare i så mått då. Nu är det mycket som vänder och händer, och vi har ju sagt det igår, idag och imorgon och fredag där. Det är ju speciella tider alltså. Speciella tider. Mycket, mycket, mycket speciella tider. Tyska trupper återvänder till Bosnien här, och det är klart att vissa delar av det tyska, eller vad man nu ska kalla den där sammanslutningen med reguljär militär verksamhet i Tyskland, som inte har någon utrustning och ingenting, alltså ja, det där är, ja, det blir nog säkert jättebra, men det finns ett syfte naturligtvis, så är det ju. Och det är väl inte otänkbart att Tyskland avmilitariseras också vad det lider här nu. Jaha. Och turkisk flyginsats, alltså döda 3 syriska soldater. Mm. Hur går det här egentligen nu? Varför händer sånt där för? Man kan inte tala om man vet att man har en djupa staten infiltratör i de reguljära förbanden, så talar man inte om det för honom. Och alternativt då så tar man över honom och äger den som tillgång då, så att säga, själv. Och sen får vi, ja, hur som helst får vederbörna bara handlingsfrihet för att göra sånt som går i linje med den egna strategiska planeringen som målsättning. Så är det alltid i de här sammanhangen. Ja, och som sagt, den här exekutivorder 139-13 alltså, och inrättad av kommittén för bedömning av utländskt deltagande i USAs telekommunikationssektor, ändring av tidigare exekutivorder 123-33 från 81, alltså Five Eyes och de här grejerna. Det här är ju någonting som man bör känna till alltså. Och det här med att USA anklagar Kina för bakdörrspionage eller spionering, så har Ericsson hela tiden varit med i det här, och det här har Edward Snowden gått med på eller berättat om och så vidare, och det här har Julian Assange berättat om, och Sverige var det, och vi har skrivit om det så mycket, så ja, det går att använda bloggen för att läsa igenom det här om man inte, ja, orkar leta själv. Ja. Och The Swedish Kings of Cyberwar, det är ju vad det är helt enkelt i det här läget. Mm. Det börjar bli väldigt, väldigt tydligt alltså. Och de är ju långa de här grejerna, så det går inte att läsa igenom dem där sådär. Men hur som helst, det är viktigt alltså att känna till varför det ser ut som det gör nu. Och det här är en av de anledningarna till att vi ser den utveckling vi ser idag. Det här är planerat. Man skriver inte, eller presidenten skriver inte exekutivorder bara för att hålla på med, ha en sysselsättning. Liksom. Så är det ju inte, utan det finns ju ett syfte bakom det här naturligtvis. Så är det alltid alltså. Jaha, och tufft för Ryssland att påverka Sverige inför valet. Jag vet inte om den här liran är fullt tillräcklig, men i alla fall, man måste ju skriva någonting i de här lägena. Och när Mikael Tovesson, operativchef för MSB, alltså Myndigheten för psykologiskt försvar, MPF, förlåt, Myndigheten för psykologiskt försvar, MPF då, och försöker från utländska aktörer att påverka svenska väljare inför riksdagsvalet är mindre omfattande än befarat, säger Myndigheten för psykologiskt försvar. Men det finns beredskap för något spektakulärt från rysk eller islamistisk sida fram till valet. Mm. Ja, men det kan man tänka sig. Mm. Det är väl så. För de så att säga, kan man orkestrera fram själv de falskflaggorna då. Det kan man väl tänka sig. Ja. Mm. Tänk om den sida som motverkar ju på staten räknar ut det här. Mm. Så kanske en kombination då från öst och väst skulle vara olycklig. Ja.
Man vet ju inte. Vi får väl se, helt enkelt. Och ja, man behöver inte sitta i Kreml för att veta hur de resonerar. Jag har inget passerkort in dit, säger Mikael Tovesson, operativ chef på Myndigheten för psykologiskt försvar, MPF. Och trots en ständigt pågående lågintensiv rysk informationspåverkan, trots den historiska omställningen till NATO och trots omfattande påverkanskampanjer från islamister under året, det pågår ingen större påverkan mot befolkningen inför det svenska riksdagsvalet som ligger bara några veckor bort alltså. Och om jag vänder på det och tittar på Sverige så finns det små möjligheter att påverka oss givet hur Ryssland betett sig. De har invaderat ett land och knuffat omvärlden i en viss riktning. Vad ska de göra, säger Tovesson. Om man ska påverka valen nu så måste man ta i ordentligt och åstadkomma någonting spektakulärt. Alltså. Motståndskraften i befolkningen mot desinformation och vilseledning har alltså stärkts av det ryska agerandet. Ja, men det kan man väl kanske säga det här att det har gjort faktiskt. Och Ryssland säger ju i klara termer, alltså i öppen terminologi, att vi har gjort en militär intervention för att skydda ryska intressen och rysk befolkning i Donetsk och Luhansk. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Och med fullt stöd i FN-stadgan också dessutom, drar man till med. Mm. Ljuger man då när man säger så? Ja, jag vet inte. Ja, vi får väl se vad som är vad. I den mån man inte förstår det redan. Ja, men vi kan inte se att man gett sig på det svenska valet med de här långsiktiga metoderna. Sverige har ändå varit utsatt för en lågintensiv kampanj sedan 2015, bland annat från bland annat Ryssland, där man jobbat med normförskjutning. Det finns i bakgrunden, men vi har inte sett någon ökning, säger Tovesson. Det är alltså lugnt i desinformationsarenan, det heter väl på kanske, men än så länge. MPF säger sig nu gå in i nästa fas alltså. Med mindre än en månad kvar till valet så behöver insatserna från hotaktörer som Ryssland eller från islamister som tidigare Sverige, utsatt Sveriges påverkan höjas rejält alltså. Ja, och det där är ju lite, vad ska vi säga, ja... Vi spänner ögonen och tittar på vissa länders och andra aktörers infrastrukturer för att påverka vårt samhälle. Jag kan inte säga i detalj vad det är eftersom det skulle hjälpa angriparna alltså. Ja, Myndigheten för psykologiskt försvar startar ännu en kampanj Bli inte lurad som kommer att sändas i tv och på sociala medier innan valet. Kampanjen ska väcka tankar om källkritik och den drar igång den här veckan alltså. Mm. Vi har köpt tillräckligt räckvidd för att nå ut alltså. Det, av, myndigheten köper av någon alltså. Mm. Ja, ett enskilt intresse kanske. Så bra, praktiskt. Ja. Huvudsignalen är att det finns ett hot och att alla är sårbara. Vårt budskap är om någon spelar på dina känslor och du vill att du tittar i annan riktning. Det är då man ska vara källkritisk, säger Tor. Så man ska inte titta åt någon annan riktning än vad myndigheterna säger alltså. Myndigheterna är inte korrumperade. Det finns ingen institutionaliserad korruption i Sverige. Allra minst faktiskt. Det är ett fantastiskt land det här. Mm. Ja, man kan ju tycka det alltså. Ja, det är ju lite tjusigt. Och något mer tjusigt, det är Martin Agård som dyker upp här. Och ja, gamle Martin där. Och han gav ju ett briljant intryck alltså när han gjorde den här långa intervjun med mig där som han använde 15 sekunder av. Men som jag, tack och lov, spelade in då och sparade. Och publicerade i sin helhet, den finns lite överallt. Och vad ska man säga? Om man säger så här att om man läser den här artikeln som Martin Agård har skrivit då, så ja. Och sen funderar man på sammanhanget kring vilket när han hörde, alltså vad var det som hände egentligen när han hörde av sig till mig? Han framstod ju närmast som ännu mer imbecil än vad Kent Werner gör. Och Kent, han går inte ens att ta för att vara allvarlig i de där sammanhangen. Så han gör det där av något helt annat skäl som inte alls är frivilligt. Jaha, så här skriver Martin Agård alltså. Riktigt bra grävreportrar har ofta ett konspirationsteoretiskt drag alltså. Ja, och andra som har det, de är idioter alltså. Ja. Inte så lite heller om jag ska vara helt ärlig. De allra bästa anar en gigantisk sammansvärjning bakom nästan varje buske. Den där paranoian är deras bästa arbetsredskap.
För ibland visas ju en och annan konspiration vara helt sant. Och utan sjukligt misstänksamma reportrar skulle de aldrig avslöjas. Frågan är om en småparanoid läggning är lika användbart verktyg för en romanförfattare. Lena Andersson är inne på frågan i sin nya roman Koryféerna. Det där koryféuttrycket har jag nog aldrig hört någon annan än jag själv uttrycka överhuvudtaget. Men fine liksom. Mm. Boken kom ju i tiden. Och den är ju lite speciell den här boken i de här sammanhangen. Alltså. Om den magnifika sammansvärjningen hon presenterar i boken verkligen hade något med verkligheten att göra, borde hon då göra någonting annat med sina kunskaper? Vad fyller egentligen en sån här roman för funktion när man kan hitta på sina egna fakta? Ja, hon har onekligen förstått konspirationsteorinas hypnotiska lockelse. Det som gör att miljoner människor varje dag samlas framför Alex Jones och hans epigoner är att de hela tiden dammsuger verkligheten i jakt på små, små avvikelser från det förväntade. Och sen dissekerar de sina triviala fakta fynd sönder och samman. Varför kan ingen förklara solkatten i kameralinsen om klockan är 5 på eftermiddagen? Varför står det i rapporten att hålet i båten är 8 meter och inte 9 meter? Varför övernattar Hans Holmér i Borlänge när Vasaloppsstarten är i Sälen? Detaljen vinner alltid över helheten. Jag vet inte exakt om det är det resonemanget jag försöker föra fram. Jag tror jag sa åtminstone i det här myset för en stund sedan att jag tror att det viktiga är alltså att man får ut vidden på perspektivet. Det gäller ju att få in, så att säga, väga samman, korstabulera och se hur de här sakerna förhåller sig till andra perspektiv i sina sekvenser. Det är ju det här handlar om. Ja. Och den senaste installationen i Lena Anderssons ständigt pågående granskning av det socialdemokratiska folkhemmet handlar kanske inte helt överraskande om Palmemordet. Hon har redan skrivit några kolumner i ämnet, så förr eller senare var hon väl tvungen att presentera sina tankar i bokform. Det blev alltså en roman, eller en konspirationsroman står det på omslaget. Ja, Olof Palme kallas Karl Stjärne. Hans Holmér heter Rolf Utterström, kanske som Kristina, jag vet inte. Och Sverige går till och med under namnet Thule, så förlagets jurister borde kunna sova gott om natten trots att romanens motsvarighet till Lisbeth Palme framställts som en iskallt beräknande lögnare. Ja. Men faktasmulorna från det högst verkliga mordet från Olof Palme 1986 strösslas så pass jämnt över boksidorna att ingen med aptit på historiska skandaler ska behöva tappa uppmärksamheten. Jag behöver knappast varna för spoilers här, men man läser inte Lena Andersson för hennes snillrika intriger utan för hon är den svenska borgerlighetens husfilosof alltså. Den ytlige ironikern och journalisten Roger Lilja, som helt saknar den grävande reporterns konspirationsteoretiska böjelser, har fått i uppdrag att skriva en minnesartikel om statsministermordet. Utan att förstå vad han ger sig in på söker han upp den tillbakadragna samiske juristen Nils Nia, som visar sig ha fått tillgång till hemligt material från en pensionerad vän inom säkerhetstjänsten. Motvilligt börjar Nia spinna en berättelse som riskerar att kullkasta Liljas hela värld. Den skeptiska reporten kräver bevis, men Nia rör sig inte med så triviala sanningsbegrepp. Hans polisutredning tilldrar sig på ett rent ontologiskt plan. Alltså. I koryféerna börjar det bli uppenbart att Lena Andersson inte är särskilt intresserad av socialdemokratin i sig. Nej, det kan man väl tänka sig. Den djupa staten är inte socialdemokratisk enkom. Det kanske man skulle tänka på om man heter Martin. Ja, hon är intresserad av makt. Ja, det tror väl fan det. Makt är kraft att bryta motstånd. Och makt är det naturliga ledarskapets fullständiga misslyckande. Mm. Då har man inte fått folk med sig. Man har inte opinionen med sig. När man behöver bruka makt. Det är bara så. Jättelätt. Mm. Ja, hon misstror den djupt, vilket är bra alltså. Idag håller maktberusade socialdemokrater på att gräva den svenska utrikespolitikens grav genom sin fåfänga och misslyckade NATO-ansökan. Ett antidemokratiskt haveri som Lena Andersson synas skarpt. Men romanen har svårt att dölja sin enorma fascination för makten. Det är ett försök att tränga in i dess allra innersta kretsar hela vägen in till det konspirationsteoretiker entusiastiskt kallar den djupa staten. Ja, en särskilt mörk plats där maktfullkomliga tjänstemän manipulerar demokratin för syften som bara de själva känner till. Jag vet inte exakt om han är dum i huvudet på riktigt alltså.
Men han kanske inte får skriva Investor än alltså. Jag vet inte läge. Vi måste ju ta bort korruptionen också. Man kan inte tro liksom att tar man bort Investor så blir det här skitbra liksom, och så har man resten kvar. Nej, det tror jag inte är någon jättebra grej alltså. Ja. Ja, det finns ett genuint osunt drag i den här romanen. Visst finns det goda skäl att sparka på journalistiken, men att den granskar folks påståenden borde inte vara ett av dem. I koryféerna försöker en handfull sammansvurna män, fanatiskt frälsta på socialdemokratiska ingenjörskont, mörklägga det chockerande mordet på Carl Stjärne. Jag behöver knappast varna för spoilers här alltså. Ja, det är som det är här alltså. Och så upprepar han sig igen då. Och det är självfallet min plikt som journalist att alltid sätta sanningslidelsen i första rummet. Alltså förlåt om jag låter som Lena Andersson-roman nu här. Här pratar alla som om de deltog i en paneldebatt på P1. Ingen reagerar om man förklarar skattetrycket med ett resonemang om Axel Hägerström och Uppsala skolans historiesyn. Alltså. Ja, Stockholmsskolan kanske och så vidare. Så här. Mm. Jag vet inte om de sitter och apar efter och bara... nojsar till det lite. Ja, det är lite grann är det sådär. Men det ser ni själv. Alltså. Ja, ja. Koryféerna må vara en ledarkröninga förklädd i mord, till en mordutredning, men inte mig emot. Få andra svenska författare är förmögna att bjuda på samma intellektuella utmaningar som Lena Andersson. Och i hennes tolkning av detta berömda mord är det viktiga att hotet kommer inifrån. Mordet är en symbol för att socialdemokratin förtär sig själv under sin egen tyngd, en rörelse som inte har någon annan lära förutom själva tron på framsteget. Anderssonskans Palme har nämligen fått för sig att han ska förvandla det vacklande Sovjetunionen till ett globalt socialdemokratiskt imperium för att bromsa nyliberalismens framfart. Men den djupa staten uppskattar inte hans förhandlingar med Moskvas utsända. Mm. Ja, det var ju det där med det kalla kriget, att det är en bluff då. Det vore ju för jävligt om det är det och Olof Palme hade en idé om att jag säljer den här skiten nu, rakt av. Det räcker för att välta det valutafinansiella systemet. Det är nämligen samma gubbar bakom. Så det åker. Mm. Det kommer att lyfta. Det kommer att flyga. Mm. Ja, kan det ha varit så? Det kan ha varit. Ja. Ja, Lena Andersson har med koryféerna skrivit en närmast perfekt postmodern roman. En genre som jag själv alltid varit larvigt förtjust i. Låter inte luras av att hon i boken försöker argumentera för hårdare tag i kriminalvården och gnäller lite allmänt på feminister och socialister som inte förstår rätt och fel. Den här boken kan helt enkelt tryckas in i en samling med postmoderna deckare i bokhyllan. Mitt emellan Thomas Pynchons Inherent Vice och Jan Kjærstads Drift med Hans Holmér i romanen Rand. För precis som mästarna i genren väver hon lager på lager av fiktion kring en gåta som aldrig riktigt når en lösning. Och i centrum för berättelsen står postmodernismens favoritkaraktär, en sorts Scheherazade, berättaren i Tusen och natt, som förför och förvillar huvudpersonen med sin oemotståndliga historia. Sens moralen är att den som kontrollerar narrativet kontrollerar makten. Ja, känns det igen alltså. Ja, jag vet inte. Det är både upp och ner i den här artikeln. Alltså, kanske att fiktionen är en källa till sanning. Hon namedroppar till och med Foucault, Robert Grier och Barthé. Ja, fan har onekligen blivit gammal alltså. I slutändan sticker hon kniven allra djupast i journalistiken. Den är feg, lojal med makthavarna och försöker, hör och häpna, faktagranska folks påståenden istället. Ja, vad ska vi säga? Factcheckers? Någon? Anyone? Nej, okej. Okay. Ja. Att postmodernismens självutnämnda fiende Lena Andersson kunde skriva något sånt här är faktiskt en rejäl överraskning. Något måste ha hänt. Eller har hennes sunt förnuftliberalism alltid varit fake news? Kanske är hennes ledartexter i SVD bara ett skådespel för att mörklägga en betydligt större påverkansoperation för att luckra upp vårt sanningsbegrepp. Jag säger inte att det är så. Jag ställer bara frågan, eller jag bara ställer frågan. Mm, nu är det lite udda det här alltså. Som sagt alltså. Ja, som sagt. Men det var ju fint av honom att tala om att vi existerar så här. Det var ju snällt av honom. Sådär. Ja. Udda
kan man säga. Ja, Elon Musk, han går ut med att han tänker köpa Manchester United alltså. Mm. Kommer ni ihåg det där när vi berättade om det här med läggmatcher i fotboll? Och värst på planeten när det gällde det här, det var Sverige alltså. Mm. Och Stockholmsbyråkratin hade jävlats med om världen i 350 år, säger den här korruptionsexperten, en engelsk professor. Och var de var botrevliga och dryga och jävliga liksom. Ja, sådär. Mm. Vad skulle det betyda för fotbollen om Manchester United blir belagda med att pyssla med läggmatcher och sånt där i evigheter? Ruttna från huvudet, sa de. Och nu är det ner i division 5 i Sverige. Mm, undrar hur det kan vara, ja. Twitter är alltså tvingad av en domstol att lämna över underlag för den här bot-förekomsten alltså. I anledning av Elon Musks eventuella köp då. Så nu har SEC ett jätteproblem med Twitter, vars aktievärde nu likt flyktfåglarna är på väg söderut alltså. Mm. Det där blir ju för jävla tråkigt helt enkelt. Han går runt liksom och skapar en jävla oreda och sen blir det kaos alltså. Ja. Vi får väl se hur bra det går helt enkelt. Vad det lider. Space Force tar över all militär satellitkommunikation helt plötsligt. Och det kanske de hade gjort redan innan också i och för sig. Men nu gör de det öppet i alla fall. Eller ger en öppen signal om att så är fallet i militär.com. Ja, vad ska vi säga? Det är ju lite udda, kanske. Mm. Känner de till Elon Musk? Jag vet inte. Det kanske de gör, man vet ju inte heller. Inte alls viktigt i alla fall. Hur som helst alltså. Ja, och vad ska vi säga? Det är väldigt speciellt när man säger att, och heter det, man skulle säga att jag tänker köpa Manchester United. Men han kanske tänker avslöja en hel del korruption i det sammanhanget istället. Han tänker nog inte köpa det. Jag skulle akta mig för honom om jag var Manchester där. Jaha, och Liz Cheney förlorar som väntade det republikanska primärvalet i delstaten Wyoming. Alltså mot Harriet Higman då. En kandidat som handplockas av USA:s ex-president Trump. Och det är väl som det är, helt enkelt. Och ja, kinesiska trupper kommer att resa till Ryssland för små utbytesverksamheter. Samtidigt som det här sker. Men det betyder säkert ingenting då. Och ja, vi får väl hoppas att hon mår bra i alla fall då. Och som sagt, det svenska rättssystemet är vad det är, och få visselblåsare inom rättsväsendet sedan den nya lagen. Och hur kommer det sig egentligen? Borde det inte vara tvärtom egentligen? Det måste ju bero på det ena eller det andra. Alltså, antingen är det helt perfekt eller också är det alldeles för jävligt. Mm. Ja, tre anmälningar har kommit in till polismyndigheterna alltså. På andra myndigheter inom rättsväsendet är det dock tunnare alltså. Ja, och den trädde i kraft den 17 juli. Ja. Alla arbetstagare ska ha rätt att larma om missförhållanden, och viktigt för den enskilde. Men det är också en viktig del av ett fritt och demokratiskt samhälle alltså. Genom införande av visselblåsarfunktionen blir det lättare och tryggare att slå larm, sa arbetsmarknadsminister Eva Nordmark då alltså. Mm. Jag vet inte. Är det symptomatiskt för någonting kanske? Man får nästan intrycket. Man får nästan det intrycket alltså. Ja, som sagt. Men nu ska väl fokus upp på energipriserna. Ännu mer alltså. Och det kommer få stora ekonomiska konsekvenser för Europa. Troligtvis med ransonering och djup lågkonjunktur. Det följer, säger energistrategen Arne Bergvik, om ett värsta scenario i vad som kommer nu. Alltså 10 gånger så höga priser.
Ja, och sen lägger vi på då lite mera kostnader för bolånen och såna här grejer. Och rätt mycket också. Ja, nu får vi ju se om vi får någon rättsida på det här överhuvudtaget då. Det borde ju kunna bli det i alla fall, kan man tycka. Folk kanske behöver, eller känner att de måste tänka till lite grann i den här delen. Faktiskt. Ja, och om läget blir riktigt tufft kommer staten antagligen gå in och hjälpa till. Vilket vi redan sett i både Sverige och många andra europeiska länder. Ja. Och i det värsta fall scenariot så kommer man tvinga fram, ta fram åtgärder för att minska elkonsumtionen. Mm. Men hur mycket konsumerar vi tidigare då? Liksom, så. Ja, det handlar ju om att sätta sig in i den större bild i det här och inte springa blind på de här detaljerna som Agård då tycker är centrala i det här. Han skriver ju liksom hela tiden mot sig själv, men ja, det är ju lite som det är helt enkelt. Ja, och Tyskland tycker att man slår på då en 40 miljarder ytterligare i skatter på det egna folket. Men det är en bra grej alltså. Mm. Det kommer bli populärt. Alltså visste man inte bättre skulle man nästan kunna tänka sig att han gör det där av andra skäl än de man anger alltså. Man får det intrycket faktiskt. Lite grann tycker jag nog. Det är nog så. Och vi har väl tagit upp det här en antal gånger och inte minst på föreläsningar med det här med BIS då. Som bildades ja, 31 då, och han gick med då, den här chefen då som varit engagerad i BIS och sedermera blev långvarig chef där, Thomas McKittrick. Han var med i den här kreditarbitrationskommittén och dömde tvister mellan tyska affärsbanker. Och en av de andra två medlemmarna var som Marcus Wallenberg från Sveriges Enskilda Bank. Va? Så han lärde McKittrick om de komplicerade internationella finanserna. Och Marcus och bror Jakob var de två mäktigaste bankirerna i världen. Och under kriget använde bröderna Wallenberg sin enskilda bank för att spela på båda sidor och skörda enorma vinster. Alltså. Och han hade den här McKittrick i BIS då. Alltså. Han hade alltså Wallenberg som mentor. Alltså. Mm. Och så tänker vi tillbaka på vilka tre saker som skulle inträffa och så vidare. Det här är ju lite sådär speciellt alltså. Och han var i 39 då så blev han erbjuden den här befattningen som president för BIS, vilket han snabbt accepterade. När han väl var i tjänst förblev Marcus Wallenberg hans viktigaste mentor och lärde den amerikanska bankiren hur man skulle förhandla mellan motsatta europeiska makter, precis som Wallenberg själv hade gjort så skickligt. McKittrick var även en nära familjevän till Allen Dulles som var chef över underrättelsetjänstorganisationen och CIA:s föregångare OSS, som också var baserad i Schweiz under andra världskriget. Samma Allen Dulles som sedermera skulle försvara bröderna Wallenberg i den efterföljande Boschaffären när de anklagades för att syssla med bulvanverksamhet för tyska affärsintressen alltså, och så vidare i det här. Mm. Det sitter liksom ihop hur man än gör alltså. Det går inte att komma undan eller runt Engström helt enkelt. Det går bara inte. Faktiskt. Och ja, jag tror väl att många börjar se det här på ett mycket mer klarsynt sätt. Eller vis. Nu. Och det här kommer att bli en helt fantastisk tid som kommer. Det är också helt jävla säkert. Och ja, trevligt helt enkelt, och många är ju glada för att det här blir som det blir, och det är uppenbart vad som komma skall, och vi vet hur det slutar. Inte riktigt alla svängar på vägen dit kan vi utlösa helt säkert. Vi kan resonera oss fram till dem om vi bara lägger lite energi på det. Det är ingen fara så alltså. Men i mycket är det ju så att se tiden an med tillförsikt. Det här kommer att bli fantastiskt. Och väldigt många människor kommer tycka att det är bedrövligt det som händer nu. Och det beror på att de har den själsliga disposition och den inställning de har till sig själva och till sin omvärld i det här alltså. Ja, faktiskt. Och
Det där med Facebook alltså, de har då alltså ett mellanårsvals, en mellanårsvalsstrategi alltså. Det där förvärvsbolaget som Donald Trump håller sig med. Ja, man vet ju inte faktiskt. Man vet ju inte. Julian Assange advokater stämmer CIA för påstått spionage alltså. Och ja, det är The Guardian som tar upp det här och det är väl som det är egentligen sådär. Och ja, det här med avlyssningen av ambassaden och så vidare. Och ja, och Erikssons roll i det här. Har de någon roll i det här tror jag? Har Assange någonting med Sverige att göra? Jag vet inte faktiskt. Svensk kasinoentreprenör kopplad till penningtvättshärva på Balkan alltså. Och en av grundarna till Cherry då, Lars Kling. Ja, det var en Bill Lindvall inblandad i det där också. Och hans söner faktiskt. Den ena är Robin Rass. Ja. Rasmus Lindvall och den andra är Pontus Lindvall. Han har lite med spel att göra på Malta, tror jag. Faktiskt. Malta. Har du något penning för att det gör, tror jag. Det är svårt det där med spelbolag på sådana där ställen. Man vet ju inte riktigt vem som spelar för vilka belopp. Nej, man gör ju inte det. Nej, det är ju lite sådär va. Ja. Men nu är han i alla fall kopplad den här Lars Kling då till en omfattande penningtvättshärva i Nordmakedonien. Ja, som sagt, det är som det är alltså. Det är som det är faktiskt. Ja, vad fint. Vi har ju en del historia i det här landet som inte är så där jävla smickrande faktiskt. Det kan man väl inte påstå. Faktiskt. Det är lite som det var. Sådär. Jaha, men vad ska vi säga egentligen i de här sammanhangen? Vi har ju sagt att vi hamnar där vi hamnar. Och det gör vi ju. Men vi kan ju hamna där på ett lite bättre sätt. Vägen dit kan ju gå lite enklare, lite mindre friktion helt enkelt. Lite mindre lidande. Vi behöver visserligen så, men vi behöver inte onödigt mycket. Nej, det gör vi inte faktiskt. Ja. Det här är ju större än någonting annat som vi någonsin har upplevt. Och jag tror, när Sveriges Radios sajt blockeras i Ryssland, är de verkligen livrädda för att det ska bli ett enormt genomslag i Ryssland? Är det verkligen så? Jag vet inte faktiskt. Ja. Det här är Sila Bänke, är det inte första gången alltså? Ja. Vi, likt många andra företag, finns på en lista som innebär att internetoperatörerna i Ryssland ska blockera oss alltså. Ja, jag vet inte. Det är väl lite. Sillan liksom. Ja, det kan man säga är en speciell fisk alltså. Det kan man ju säga utan vidare. Och ja, kära ni. Vad ska man egentligen säga om allt det här som händer? Det är ju fantastiskt. Det är ju. Det är roligt faktiskt. Det är skojigt att vara med om tillsammans med er. Och vi har ju en otrolig tid att se fram emot nu. Det är bara så alltså. Och ja, energifrågorna ligger ju högt alltså. Det blir ju lite larvigt med allt det här med svenska valet och det här i ljuset av vad som sker i verkligheten i vår omvärld alltså. Det pratar de inte så mycket om. Man kan väl säga så här att
Är inte det lite ynkligt kanske? Eller? Men jag tycker faktiskt att det känns lite så. Det känns jävligt ynkligt att göra det. På hela taget. Men hur som helst alltså. Det går ju runt. Fast det blir tätare och tätare. Helt enkelt. Och ja. Verkligheten är nu en gång vad den är. Och den är lika för oss alla. Och den existerar bara nu alltså. Och med det, kära vänner, så avvaktar vi väl veckoslutet. Men fredagen gör vi kanske inte. Vi får väl se vad som händer vidare idag. Och vi får se vad som händer imorgon. Faktiskt. I det här. Mm. Det blir lite numerologiskt här på slutet, gissar jag faktiskt. För det ska vara extra spännande. Mm. Ja, i alla fall, tack så mycket för att ni gör det ni gör, att ni är vad ni är. Och med det så tillönskar jag er en fantastiskt trevlig piglördagskväll. Så hörs vi som senast på fredag. Trevlig kväll.